George Harrisons Something och Eric Claptons Layla är skrevet till en och samma kvinna. Patty Boyd, som var gift med dem bägge, fortäller sin otroliga historia här ikväll samman med bestseller Jon Esbø, Mando Diao, skuespelare Helena Bergström och Zlatans barndomsvän och lagkamrat Tony Flygare, vars liv tog en helt annan riktning. Det är inte så många författare som mötes av skrikande fans på sina boksigneringar, men det gör vår första gäst ikväll. Medan han dyrker sin passion för klättring ligger hans böcker på toppen av New York Times bestsellerlista. Han är kinoaktuell med sin Dr. Proctor och Hollywoodproducenter slåss om böckerna hans länge före de har läst dem. Välkommen till Jo Nesbøs världen. Jon Esbø. Vad är det med dig? Du går väldigt sån. Ja, nej, inte som du plejer. Det går inte bra. Jag har nej, det är faktiskt en det är resultatet när en 50-åring ska försöka sträcka ut efter klättring så jag strukit bägge knäna. Så det är de flotta bilderna vi så någonting upp. Ja. Så är detta resultatet. Detta är förfallet som har. Så det är sånt det blir. Ja, det är sånt det blir. Du, vi för det första otroligt hyggligt att ha dig här. Inte så ofta du är hemma i Skandinavia, känns det som. För vi läser om dig i avisen. Nu kom du nettopp från Sydkorea. Ville fans. Ja. Ja, ja, det var jag fick en sån dagsplan för jag reste till Seoul. Och i den delen av världen så är man ju väldigt upptatt av dagsplaner och det är väldigt nøyaktige tidspunkter och sånting. Och där står det överste post är arriving at airport to 20 screaming fans. Så jag tänkte vad är detta? Är det alltså är det en form för asiatisk spök? Men så kommer jag dit till Sol och där är det nøyaktig 20 skrikande fans med plakater med namnet mitt på, så jag tänkte är det dessa är väl sannolikt då hyra in av förlaget för att jag ska føle mig välkommen. Men det visste jag att detta är genuint läsande fans som har stått på flygplatsen i 4 timmar och väntat på en 50-åring som har skrivit några böcker. Det är lite sån vad ska vi säga, alltså detta är ju damer då, mer sån i 30, 40, 50 års åldern, så det är liksom Justin Bieber för äldre liksom. Det är men det är helt fantastiskt. Men man måste ju säga de har ju kontroll på den. Ja, väldigt, väldigt, och de visste akkurat hur många som kom. Ja. Du och till den helt andra sidan av världen, alltså man detta allt som sker i Hollywood runt dina böcker. Du har blivit en sån guldkalv i Hollywood som man producenten är väldigt ute efter böckerna dina. Vad och vi läser namn som bland annat nu senast Leonardo DiCaprio. Vad är sant och vad är inte? Vad sker? Ja, alltså vad som sker det vet jag inte. Alltså det är faktiskt bokstavligt talat så att jag också läser av till avisen med en viss intresse om vem som nu skall kanske producera film och kanske spela i dem. Det är, men alltså nu är det ju så att det är sannolikheten för att det blir film till slut är försvinnande liten. Du ligger på New York Times bestsellerlista med en ganska gammal bok. Ja, och en egentligen inte en speciellt bra bok heller. Det är lite märkligt för att det är den andra boken i serien om Harry Ole.
Ja, altså den kakelakkene, ja. som var en 16 år gammel bok. Så du bare håper det skal bare forsvinne fort ut? Nei, det fint at den ligger der, men det er liksom rart at det ikke den boka jeg selv synes best da. Det er på en måte ikke så overraskende at din siste bok heter Sønnen. For dette far-sønn-tema har gått igjen gjennom veldig mange av dine bøker. Mm. Hvordan var ditt eget forhold til faren din? Det er jo sånn merkelig, fordi jeg har prøvd å være sånn, gjøre en liten sånn selvanalyse på at er det mitt eget forhold til min far jeg skriver om? For det er jo ofte sånn at forfattere, enten jeg er klar over det eller ikke, skriver om sitt eget liv. Men mitt forhold til min far var veldig godt. Det var en mann jeg hadde full tillit til, og som jeg betraktet som en kompis etter hvert som jeg kom opp i tenårene, så var det sånn at når jeg skulle ut på lørdag kveld og hadde med meg en pose øl og kom ned og skulle ut med noen kompiser, så stakk jeg hodet inn på stua, og så satt faren min der, og så sa jeg at jeg stikker ut, og så sa han, ja, du, jeg bare lurte på en ting. Og så begynte vi å snakke om noe, så gikk jeg og satte meg i stolen, sånn som vi sitter nå, og så satt jeg der med skoene på, og det var plutselig blitt midnatt, og jeg satt der med ølposen min urørt, og vi satt og snakket sammen fortsatt. Så det var den type forhold. Men i Sønnen så er det jo en ung sønn som får en sjokkopplevelse når han er rundt 15 år, hvor han oppdager at hans egen far er en forræder, en politimann og en korrupt politimann. Og det kan nok hende at det er en viss parallell der til det jeg selv opplevde da jeg var 15 år. Da skjedde det noe som jeg også har skrevet om i boka Rødstrupe. Og det er at faren min satte seg ned, og så fortalte han at under krigen så slåss jeg sammen med tyskerne mot russerne. Altså, og din far gjorde det i virkeligheten, sa hun? Min far gjorde det i virkeligheten. Og for meg da, altså, når du er 15 år, og så sitter den mannen som du kanskje ser mest opp til, og forteller at de folka som du har sett i alle krigsfilmene, det første jeg så for meg var den der typiske tyske hjelmen, plassert på hodet til faren min, og jeg fikk det ikke til å stemme. Og det er litt det samme som jeg skriver om i Sønnen, det her. Det er sjokket, det er følelsen av å være svikta som sønn. Det var nok først og fremst den følelsen jeg hadde da. Men med min far så hadde jo jeg da, i Sønnen så har faren tatt sitt eget liv. Jeg hadde da muligheten til å sette meg ned med min far og spørre hvorfor. Ble du noe klokere? Ja, jeg tror jeg ble litt klokere. Jeg tror jeg ble klokere på det å skjønne at sannhet og moral som regel er relativt. At en verden ser annerledes ut gjennom antagonisten, i det tilfellet her da, faren min, mannen med tyskehjelmen, gjennom hans øyne, enn det det gjorde på det tidspunktet i 1940 gjennom andre nordmenns øyne. Du er jo et skrivende person. Vurderte han noen gang å skrive om det? Altså, var han en som kunne fortelle den historien? Han var definitivt en forteller. Han var en veldig god forteller. Og hans plan var å skrive om sine opplevelser i skyttegravene utenfor Leningrad under krigen. Han døde det året han skulle pensjonere seg fra jobben, så han fikk aldri tid til å gjøre det. Og det var også noe jeg lærte noe av, og det er at de tingene som du har lyst til å gjøre i livet, det kan du faktisk ikke utsette. Det er du nødt til å gjøre. Og det gjorde at jeg bestemte meg for å bli forfatter og si opp jobben min, og for så vidt brenne et par broer i 1997. Og som tredje boka mi så skrev jeg Rødstrupe, som er egentlig bare en gjenfortelling av min fars opplevelser utenfor Leningrad. Du er en rik mann. Har du skrevet testamentet? Ja, det har jeg gjort. Ja, jeg skrev testamentet på et tidspunkt hvor vi planla at jeg skulle dra til Sør-Amerika, og vi skulle besøke land som Mexico og Venezuela.
som er et temmelig brutale og voldelige land. Så da skrev jeg et testamente hvor alt går til noe som heter Harry Hole-stiftelsen, og så er det noen nære slektinger av meg som får litt penger. Og så la jeg ned testamentet også at hvis jeg skulle bli kidnappet, som vi da regnet som en mulighet i Sør-Amerika, så kom det ikke til å bli... Da skulle jeg bare... Det lå i testamentet at de skulle bare få ta livet av meg. De kom ikke til å få et rødt øre. Alt skulle til stiftelsen likevel. Du så ikke for deg at du kunne komme til å angre på den klausulen? Nei, altså, jeg så vel for meg mer at det ville være... At det er fint å si det på sånne TV-program, sånn som nå, så du kanskje hører alle kidnappere i Sør-Amerika. Det er ikke noen vits å kidnappe meg. Det er veldig dårlig business. We don't deal with terrorists. Ja. Jeg lurer på... Denne klatringen din, som vi ser her, er du redd når du klatrer? Ja, det er jeg fortsatt. Jeg er litt mindre redd enn da jeg startet, men jeg tror at frykten for høyde er så grunnleggende hos oss, at å klatre er en kamp mellom hjernen din som forteller at dette er ikke så farlig. Du henger i et tau, og du skal opp dit. Og om du faller, så vel, det kan være et luftig fall på kanskje 10 meter, som jo kan føles farlig nok, men som egentlig ikke er det. Og så er det kroppen din som sier at jo, dette er en veldig dårlig idé. Det er ingen grunn til at du skal befinne deg her i denne veggen, og du skal i hvert fall ikke ut rundt den kanten der, hvor jeg er 60 meter rett ned. Men det er, altså, det er også den ultimate mestringsfølelsen for meg. Det er når hjernen min eller intellektet mitt greier å overvinne. Den smarte intellektet mitt greier å overvinne den dumme kroppen min. Det er, men er det ikke noe som heter at man skal følge sitt hjerte? Jo, og det er en fengselsprest i Norge, en veldig fin fyr, som heter Odd Cato Christiansen, som jeg intervjuet en gang. Som sa noe fint om det. Han sa at hjertet mitt er bedre enn huet mitt. Men med meg så tror jeg det er omvendt. Altså, jeg er ikke noe ordentlig fyr sånn, hvis jeg følger instinktet min og hjertet mitt. For å være en ordentlig fyr, så er jeg nødt til å sette meg ned og tenke meg om, og på en måte finne ut hva som er riktig. Instinktene mine er egoistiske og kommer fra et mørkt hjerte, mens jeg er nok så godt oppdratt. Dette var jo interessant, men betyr det at du aldri følger instinktene dine? Når jeg skriver, følger jeg instinktene mine. Skriving er, selv om jeg skriver innenfor en sjanger som jo har en del håndverksmessig ganske strenge regler, så følger jeg vel mer magefølelsen enn jeg følger reglene. Og når ellers følger du instinktene? Fotball? Ja, der også. Jeg var en instinktiv spiller, følte veldig mine egoistiske instinkter når jeg spilte fotball. Jeg var kjent som en veldig egoistisk spiss som helst hadde lyst til å score alle målene selv. Og hvis jeg befant meg innenfor en radius av 30 meter fra målet, så sentret jeg aldri til noen medspillere. Vi skal snakke mer i fotball litt senere i sengen. Tusen takk for at du er her for det første. Takk. Vi skal foruten Mando Diao, så kommer nemlig Zlatans barndomskompis Tony Flygare hit i kveld. Men nå, med Englagård-filmene erobret vår neste gjest fans langt utover Sveriges grenser. Nå står Helena Bergström på Stadsteatrets scene i stykket VD som en fryktet sjef med et stort repertoar av hersketeknikker. Når det er sagt, vår egen Niklas har også sine hersketeknikker. Se på dette her. Nu ska vi ställa en fråga. Nej, men jag har inte tid. Jo, det har du. Du har tid idag. Det har du. Vad är ett bra ledarskap, tycker du? Att lyssna, bland annat. Göra så att människor tycker att det är kul att jobba. Du har en röd jacka på dig, ser jag. Ja, det är väl att man får folk med sig. Så lilla farbror tycker jag att jag får folk med sig, alltså. Ja. Så kan det vara. Ja, det är att få med sina arbetskamrater på ett vettigt sätt. Vad sa du? Lyssna på andra. Han tycker att det är att lyssna på andra.
Ja, fortsätt. Att man är förstående. Vad sa du? Att man är förstående. Att man är förstående. Mm. Ledarskap, man ska vara en förebild för människorna. Man ska ha en förebild. Förebild, man ska ha en sammanhållning. And I have four bosses. I don't think that many people has four bosses and work in two different places. So I think I should have someone else. Mm. Vad tycker du om dem som håller på att köra sådana härskartekniker? Jag tycker det är hemskt. Ja. Känner du att jag gjorde lite härskarteknik mot dig? Ja, du var härskare. Ja, ja, precis. Att jag avbröt dig och sa... Ja, jag var för värdelös. Jag tänkte, vilken jävla skitstövel, tänkte jag. Så du lyckades. Tycker du det? Ja, absolut. Ja. Tack så mycket. Ta varmt emot Helena Bergström. Välkommen. Tack så mycket. Vi låt Niklas göra det här om härsketekniker, för vi ska snacka lite om ledelse. Och det är för att du står på Stadsteaterets scene och spelar en roll som en det, som i Sverige heter en VD eller en verkställande direktör. Och det är en roll som egentligen är skrevet för en man. Men nå spiller du den som en kvinnlig ledare. Vad är annorlunda? Väldigt mycket. Jag spelade ju i den här pjäsen 1987 mot Ernst Hugo Järegård då som VD. Och det är klart att det är en enorm skillnad. Bara det att det är en kvinna. Och nu är det så att den rollen som jag spelas av en man. Och den här kvinnan då i vår uppsättning, det handlar ju om makt och sex då framförallt. Så vill hon ju ha den här... hon besöker den anställda, hennes anställda och hemma en tisdagkväll. Och sen så förför hon hennes pojkvän. Framförallt så är det ju väldigt, väldigt roligt då, som kvinna att få spela det här, just den här. Men du... Det är lite, alltså, det är en ganska aktuell tematik. Den här uken så blev det lanserat en internationell kampanj som bland annat Beyoncé fronti, som heter Ban Bossy. Mm. Alltså man ska förby ordet bossy. Att kvinnliga ledare får vissa märkelapper som inte män får. Mm. Oh ja. Och många ser ju annorlunda på kvinnliga ledare än en manlig ledare. Gör du det själv också? Kan du ta dig själv i det nu? Ja, jag har jobbat med ett antal kvinnor som regissörer och men de flesta män faktiskt. Men jag kan också känna att jag kanske blir lite hårdare mot kvinnor. Jag som kvinna, och då börjar man tänka också, jag har en son och jag har en dotter. Hur beter jag mig mot min dotter kontra min son? Så att vi lever ju en norm, och vi som kvinnor accepterar ju också den normen, och den är självklar för oss. Så att jag har faktiskt börjat bli ganska, genom att göra sådana experiment som vi gör här nu med VD, så sätter det upp också lite som en skrattspegel åt hela manligt, kvinnligt, och man reagerar faktiskt väldigt starkt också. Hur beter man sig själv som kvinna mot andra kvinnor och sådär? Har du någon härsketekniker? Ibland när man måste göra saker fort, man måste vara kapten, och då kan det kanske bli för mycket peka med hela handen och så. Ja, som en härskarteknik? Ja, det blir ju som någon slags typ av... Ja, det är... Det vill säga, det är en mild härskarteknik. Ja, precis. Det är mild. Ja. Den är försiktig. Det finns också en härskarteknik som är att man till exempel kastar ett hockey-talkie-set i golvet och säger, nu får ni hålla käften och sådär. Och det har ju hänt också. Och den vill jag tro är effektiv. Ja, det var det. De lyssnar i alla fall. Helena, när du växte upp, så växte du upp med en far som var chef, teaterchef. Han var teaterchef och regissör. Ja. Och vad slags ledartyp var han? Han var en väldigt glad typ. Han tyckte att det som var roligt med min pappa var att han till allt det han gjorde tyckte han det var det bästa han någonsin har gjort. Och sen så var han väldigt stolt när jag började med teater, och jag kommer ihåg jag hade premiär på Blackjack, den första filmen som jag och Colin Nutley, min då nuvarande make, gjorde. Och då kommer jag ihåg att min pappa sa, det här är bästa dagen i min karriär, sa han. Så att han var väldigt, väldigt positiv.
Men gamle Bergström hade ju, han hade ju också sin hemligheter. Vad syftar du på nu? Nu kommer det. Nej, ja, jo då. Nej, men vi snackade ju lite om det där och faktiskt bli överrasket över vem är egentligen. Nej, jag vet vad du syftar på. Och du blev överrasket. Jag blev överraskad när jag var 16 år så fick jag veta på ett jag skulle åka som utbytesstudent till USA. Och vi var hemma hos min farmor och min farfar och jag och min syster och min styrmor var där och pappa. Och så kom det fram på något sånt där, alltså det var inte menat, men det i alla fall så kom det fram att min syster sa att jag vet någonting som inte du vet och sådär. Och jag blev orolig eftersom jag skulle åka iväg ett år och min mamma hade varit väldigt sjuk så jag tänkte det har någonting med mamma att göra. Och så säger och min farmor gick in i köket och började gråta och min farfar stängde in sitt rum och min pappa började svettas och min styrmor började äta väldigt mycket av det nu som var på bordet. Och jag frågar, vad är det som har hänt? Vad är det? Säg! Och så kommer det till slut fram, du har en bror. Och så säger jag så här, jaha, och... Ja, så blev det alltså jag tog inte upp för jag var så lättad att det inte var någonting med min mamma. Så att jag har en bror så fick jag veta lite att den här min pappa inte hade träffat honom men det hade blivit lite tjafsigt när då som förstås när han föddes och jag föddes och så där. Så för det var det... Vi är väldigt nära i ålder. Ja. Hur nära i ålder? Ja, det är ett antal dagar om man säger så. Ja, man kan skratta åt det. Det är också väldigt jobbigt förstås. För jag pratade med min mamma innan och så där, man fick nämna det här. För det är ju också väldigt, väldigt känsligt. Absolut, men, ja. Men nu är det kanske preskriberat och så. Men i alla fall, så vad som hände med min bror. Jag åkte till USA och sen så småningom kom jag in på scenskolan. Och gick där första året och... Då var det en intagning igen och så står en tjej framför mig. Hon sökte scenskolan och säger, min bror är din bror. Jaha, och då kom allt det här tillbaka igen. Och, nu... och då hade du inte mött den bror? Nej, nej, nej. Och jag hade fullständigt blockerat bort det. Jag tänkte, det här skiter jag. Det här orkar jag inte med. Inget tjafs. Det som ni har varit med om innan och allt det här. Och jag ville vidare med mitt liv. Och det här orkade jag inte med, tror jag, helt enkelt. Och så möter du plötsligt din brors syster. Ja. Och precis, min brors syster. Och jag, då måste vi också vara på något sätt systrar. I alla fall. Det är som, för att jag har en lång historia kort, för du har fler gäster. För jag skulle kunna sitta och prata hela... Det är ju väldigt spännande. Det är väldigt spännande. Jo, men vad som hände då var att det konstiga är att min dåvarande kille gick på scenskolan i Göteborg. Och min bror bor i Göteborg. Och han var ihop med en tjej som var en lärare på scenskolans dotter. Som min kille hade träffat min bror utan att veta om det. Så allt blev väldigt så att de på scenskola arrangerade mötet med min bror. Och nu hade min pappa inte träffat min bror. Så att jag står då på en scenskolefest och allt... Ja, ni har inte varit på några scenskolefester, men det är väldigt så röjigt då. Och där, helt plötsligt så vet jag att jag kommer träffa min bror. Så jag går på fel kille. Jag säger så här, hej, det är jag som är jag. Det är jag. Och han tittade så här, för jag tyckte att det... Men helt plötsligt så står... Henrik där och vi är väldigt lika och framförallt så är han väldigt lik min pappa som ung. Och jag pratar och berättar då. Och ungefär hur gamla är du då? Vi är runt 20 kanske då. Gillade du honom? Ja, han var jättetrevlig. Nej, men han var jättetrevlig och han stammade lite grann som min pappa. På det här att han var arkeolog eller pluggade då till att bli arkeolog så att vi var väldigt olika på det sättet och så skulle vi åka hem till min pappa och han har aldrig träffat sin biologiska far. Och då tänker jag i hissen så där, undrar hur min pappa vad är första ordet man säger? Och han har ju två döttrar då min far. Det här är en son, apropå son så där. Vad säger man? Och min pappa var väldigt, hans motto var lite fräck, började om en fläck för han spillde alltid på sig så här. Han var lite bohemisk och men så öppnar han dörren och vi ringer på och där står han uppklädd i kostym och slips. Och så blir det bara tyst och så säger han, min son! Hur är det?
Ja, det är historia. Vad tänker du när du hör på detta? Nej, det är väl något sån lite Ibsensk över bägge våra historier. Alltså, det är ju de här skuespillene, ikke sant, hvor dype familjehemligheter kommer till overflaten. Alltså, det var ju sånt med mig också. Altså, min mor slåss jo i motståndsbevegelsen, och hela morssida mi var i motståndsbevegelsen, eller mor min slåss ikke i motståndsbevegelsen, hun var jo litt av jente på, men løp med aviser, illegale aviser. Så jeg vokste opp med og trodde at jeg var en sånn motstandsbevegelsesbarn, at jeg var på den riktige, at min familie var på den riktige siden under krigen, og så blir plutselig alt snudd opp ned på den måten. Og med din historie også, Ibsen, dype familiehemmeligheter som kommer til overflaten, og det viser jo bare at virkeligheten slår alltid fiksjon. Mm. Kommer du noen gang til å skrive den historien om din mor og far? Jeg har lyst til å skrive et skuespill om det bryllupet der de to familiene møttes. Det har jeg lyst til å skrive. Helena, vi skal avrunde vår prat nå med noe som du har tatt med veldig eksklusivt. Nemlig et klipp fra en film som enda ikke finnes. Den finns, men den har tagit premiär. Jo, men för oss finns den inte. Jo, den finns. Ja, men det är första gången någon ser någon av den. Ja, det är visst en liten bit. Ja, och det är alltså Colin, din man, som har regisserat. Mm. Du och ett stort stjärnelag av svenska skådespelare. Kort, vad handlar det om? Den heter Medicinen. Den handlar faktiskt, det är också om ledarskap väldigt mycket. Men framförallt är jag då i en annan situation, väldigt hunsad i början av den här filmen. Hon jobbar på en tidningsredaktion och hon hunsar sig själv också, kan man säga. Hon mår inte så bra när vi träffar henne i början. Och sen så till råga på elen så har hon en munsår väldigt ofta. Så, och nyskild och så här. Så att hon får in med om ett munsårsexperiment. Och då händer det någonting. Hon säger åt chefen att dra åt helvete nästan. Nej, men vi ska se lite klipp av den vändningen här senare på detta. Ja. Medicin. Du vet, det här är en levande organism, den här redaktionen. Här måste vi vara tillgängliga 24 timmar om dygnet. Men du har ju haft annat för dig, eller hur? Du har ju varit och shoppat, du har varit hos frisören. Ja, det har jag. Hoppat har jag inte. Du är faktiskt jättesnygg. Du är jättefin. Och du kommer aldrig för sent till möten, Iris. Du är alltid i tid. Vi sitter aldrig och väntar på dig. Nej, men. När ska Iris komma? Mötet skulle börja för en timme sen, men Iris, hon kommer inte. Oh, kommer hon? Ja, hon kommer. Här kommer Iris med sin lilla hund. Och du nyser. Helena, för det första, tusen tack för att du var här. Vi ska få in en gäst till. Patty Boyd, som var gift med George Harrison och Eric Clapton, hon är här lite senare ikväll. Men nå, på 90-talet, då fanns det två talenter från Balkan i Malmö FF. Den ene hette Tony, den andra hette Zlatan. Idag är Zlatan en av världens bästa och högst lönade fotbollsspelare, medan Tonys proffdrömmar kraschlandat i ett missbruk och misär. Här är Tony Flygare beskrivet i Zlatans självbiografi. Jag hängde också mycket med en kille som heter Tony Flygare. Han var större och kraftigare och såg som en större fotbollstalang. Det var mycket Tony. Kolla honom, vilken spelare. Och jag kom lite i hans skugga. Det kanske var bra, vad vet jag. Nu är Tony tillbaka här ikväll med boken En gång var jag större än Zlatan. Ta gott emot Tony Flygare. Välkommen hit för det första. Ja, tack så jättemycket. Du, en gång var jag större än Zlatan, en gång var du väldigt nära Zlatan. Kan du berätta hur den relationen såg ut?
Vi träffades första gången när vi var 6 år på en hemspråksundervisning som Zlatan också berättar i sin egen bok. Och vi var så jobbiga redan på den tiden när vi skulle ha hemspråksundervisning, så gick det bara inte. Och då bestämde sig vår hemspråkslärare sätta tv-spel framför oss, och det var där den här tävlingen sinsemellan startade redan vid 6 års ålder. Men du var alltså, du hade ganska lik bakgrund. Ja, vi har ungefär samma bakgrund. Min mamma är från forna Jugoslavien, från Bosnien. Och det är Zlatans pappa också. Vi är lika gamla. Vi spelar på samma position. Och vi satsade allt på ett kort. Vi hade bara ett mål, att bli fotbollsproffs. Men var det fotbollnärde? Var det bara upptatt av fotboll? Eller var det upptatt av ting som andra... Ja, det var alltihopa. Allt ifrån tävla i vissa saker till att busa och vara värre än den ena och den andra. En sak som jag tänker på, det var när psykologerna tog ut oss i skogen. Malmö FF, vi var i... vi skulle ut och... Psykologer? Ja, psykologer. De hade någon speciell grej med psykologer. Det var nytt för mig. Och, det skulle vara nytt för mig, ja. Väldigt läskigt. Ja, det var väldigt nytt. Jag kunde inte ens stava psykologer på den tiden. Men hela laget? Hela laget. Och vi blodtelade... Hade ni problem eller var det något... Jag vet, det var det som de hittade tydligen några problem senare, men i alla fall... vi blev uppdelade i 2 läger. Och då promenerade vi långt ut i skogen och det blev frustration. Jag minns att jag, Zlatan, alla lagkamraterna, vi var hungriga. Men Zlatan var i det ena lägret och jag i det andra. Och så tänkte vi, vad har vi nu i matsäcken här nu? Och då hade vi bönor och vanliga korvar och bröd. Och alla tänkte, åh, herregud, vi kommer inte bli mätta. Hur många korvar är det? Hur många korvar kommer vi ha per skalle? Och då får vi höra, 2 korvar per skalle. Och då tog jag Zlatan till mig och sa till honom, du, vi måste göra någonting här nu så att vi får minst 7-8 korvar var. Och då kom jag och Zlatan på idén att vi skulle låtsas som att Zlatan kissade på själva grillen där korvarna grillades. Och då sa jag till Zlatan, ja, men du gör inte det. Kissa inte där. Men jag ska säga till allihopa att du gjorde det, så kommer ingen våga äta korvarna sen. Jag gör det, Tony. Inga problem. Och då slutade hela med att jag sprang till lagkamraterna. Fan, vet ni vad Zlatan har gjort? Han har kissat på grillen. Åh nej, vi kan inte äta korvarna. Vad fan har han gjort? Och då blev det bara, åh nej, vi får äta bönorna bara. Och så kom jag tillbaka till Zlatan och sa, det funkade. Nu ska vi äta, nu tar vi en 7-8 korvar var. Så det där glömmer jag aldrig. Men vad sa de när ni åt kisskorvar då? Ja, de trodde vi åt kisskorvar, så sa jag, ja men vadå. De visste om att vi umgicks hela tiden, vi var som bröder. Ja, så det var familjärt på något sätt. Ja, det är helt naturligt. Han säger i sin egen bok att han sugde till sig kunskap från dig. Och du blev ju beskrivet på den tiden som kanske det största talentet. Varför blev inte du Zlatan? Ja, det är en fråga som jag har ställt mig 100-tals gånger. Och inte bara jag, hela min stad Malmö. De har sagt, du skulle inte ha tagit den straffen. Det blev en vändpunkt, en symbolisk grej. Det var då Zlatan gick förbi mig och jag klev av rampljuset. Det var min sista match med Malmö FF. Det som skedde med dig var ju att du fick stora problem och mycket på grund av ett spillmissbruk. Exakt, ja. Precis, det stämmer. Vad var det du spelade på? Nej, men jag spelade på fotboll. Jag, efter när jag blev skadad, det spelet kom in som värst då när jag slutade spela fotboll helt. Och då sökte jag nya kickar här i livet. Innan så fick jag kickan i att göra mål. Jag blev helt vild. Jag älskade att göra mål, som jag själv berättar i min bok. Det fanns inget annat. Och som Nesbö så sa innan tidigare, jag var en stor egoist. Det handlade om bara att bli mål, mål, mål. Det skulle stå Tony Flygare nästa dag, rubrikerna. Det handlade inte om någonting annat. Men då, när du satt och spilte, så kan du beskriva den känslan av hur du är... Alltså vad som gör att det blir ett missbruk? Exakt, men som jag sa innan tidigare,
jag sökte kicken på ett helt annat fel sätt. Nu sökte jag när jag inte kunde spela och få ut den här känslan, det här skrikandet och den här stoltheten. Nu gjorde jag det i satsa på fotbollsmatch istället. Så till exempel när det spelades någon stor match på TV, så kunde när jag satsat pengar och när jag fick in det resultatet, så sprang jag och drog av mig tröjan och snurrade precis som jag hade själv gjort ett mål i den matchen. Och jag var helt vild. Och det var så det började. Men sen så insåg jag efter ett bra tag att det var falska kickar. Och det lurade mig på något sätt. Men hade du... Da du havnet i dette missbruket, gjorde du mange besvikende? Absolut, og det gjorde jeg. Min mamma, oftest besviken, flickvänner, andra kompisar också, som hela tiden: Tony, du måste sluta spela, det är inte den Tony vi gillar att se, du är en helt annan person, du är extas, du är manisk, du är det ena och det andra. Men jag lyssnade inte på någon. Jag lovade mamma. Mamma hade alltid kämpat, varit där från min sida. Hon sa alltid, och jag kom alltid till henne och sa: mamma, vet du vad? En vacker dag ska jag bli fotbollsproffs. Jag ska göra dig lycklig. Och då tänker jag på den när Elvis Presley, när han blev rik och brön, när han köpte till sin mamma en rosa Cadillac. Och då tänkte jag hade det scenariet framför mig. Jag ska göra likadant. Jag ska göra mamma stolt en dag. Men sen så gjorde man henne så mycket besviken. Hon tappade lite tron på mig. Men jag sa ändå, en vacker dag, mamma, jag vet att jag har gjort så mycket fel, men en vacker dag ska du bli så stolt och glad över mig. Och jag höll det idag, jag är jättestolt. Det ska sägas, idag har du har fått en jobb, ja. Och du mår bra, och du är ute av spelmissbruket. I'm back, Tony Flygare är tillbaka som han en gång var. I den tiden som har gått, siden du hang med Zlatan, det er jo veldig lenge siden nå. Mm. Har du sett ham, altså, når så du ham senest? Nei, jeg har ikke sett ham på 13 år. Sist jeg så ham, det var når jeg var på NK. Och då var på väg ner från rulltrappan. Och på köpcentret i Stockholm? Ja, köpcentret i Stockholm. Och då var jag på väg ner med två andra kompisar. Och då sa jag, kolla där är Zlatan. Zlatan, då blev de helt, vad är det som händer? Och så jag, kolla nu vad jag ska göra. Och då stod Zlatan och kollade någonting där nere på första våningen. Så jag smög mig bakifrån och så lyfte honom i skrevet och han hoppade till. Jag minns som man nog kan förstå. Ja, som man kan förstå. Och han bara vände sig om och så. Så gjorde jag, Zlatan! Och så gjorde jag, kom ge mig en kram typ. Och så gav han mig en high five och sa, vad gör du här? Så sa jag till honom, vad gör du här? Så sa han, jag är här med landslaget. Vad gör du här, Tony? Nej, jag är här, jag spelar i Assyriska. Jag är bara här och tar det lugnt lite i Stockholm. Okej, och så sa jag till honom, du, vet du vad, jag är hungrig. Jag vill gå, att du bjuder mig på lunch och jag vill äta där vad kungen äter. Så sa han, absolut, kom häng med mig. Du får bättre du, Staffan. Jeg røk korsbånda i knærne da jeg var 19 år gammel, og da hadde jeg hadde spilt på Molde, som er da et eliteserielag i Norge. Fordelen med å bli skadet når du er 19 år, det er jo da at hjemme i min hjemby Molde, sikkert fordi jeg har blitt kjent for å skrive bøker, så husker de meg som en bedre og bedre fotballspiller for hvert år som går. De fleste er jo... det er jo som med Tony. Altså, de fleste store talentene ser vi jo aldri noe mer til. Altså, Zlatan er jo unntaket. Det er så mange spillere som er liksom det største talentet noensinne når de er 18-19 år, og så forsvinner de. Og realistisk sett så er det jo det som hadde skjedd med meg også. Men jeg ble jo da reddet av mine kneskader. Og du har fått en helt ny gjeng fotballfans i de du jobber med. Absolut, det är det jag ska komma från. Hur jag hittade glädjen, hur jag kom tillbaks. Efter alla de tuffa åren där jag hade bearbetat mig själv, där jag fått distans till det som hände. Så minns jag en gång, det var en stor fotbollsmatch, typ Champions League-final ute på skolgården. Då var det vi lärarna mot eleverna. Och alla barnen var ute, de hade samlats och nu var det dags. Nu skulle jag göra något lite extra för dem, göra någon showtime. Och jag minns ett fantastiskt mål jag gjorde, och då tänkte jag på det här Zlatans mål mot England. Han gör den här konstsparken
vilket är hans snyggaste mål han har gjort. Och då tänkte jag, nu ska jag göra det likadant, även om jag knäcker ett ben nu här, för jag är inte lika tränad som innan, utan jag ska försöka mig på det. Så det var en liten fotbollsplan, femmannaplan, så jag trixade upp bollen själv, fick upp den i luften, gjorde den här bicicletas och den gick i mål. Och då sprang bara barnen, de kunde inte hålla sig längre. De sprang in på fotbollsplanen och skrek, Tony, du är kung, du är bäst. Du är bäst än Zlatan. Det var då håret reste på mig och jag kände för första gången på många år, wow, det här är mäktigt, jag är tillbaks. Jag kan känna mig som en vinnare igen. Tony, fantastiskt morsomt att snacka med dig. Ja, tack så jättemycket. Ja, vi ska få in en helt speciell kvinna. Hennes ekteman George Harrison hyllet henne i Beatles-låten Something. Och hennes andra ekteman Eric Clapton gav henne Leila och Wonderful Tonight. Fotografen Patty Boyd var den utlösande orsak till rockhistoriens mest kända triangeldrama. Eric wanted me to listen to a song he'd written. I could no longer resist. And I had become bit by bit more and more obsessed with his wife, Patty. If you want me to stop or go away, I will, you know, but I need to know what. And he was very kind of cavalier. Ta varmt till vår Patty Boy. Welcome. You're actually on your way to Trondheim in Norway, and this museum, this pop museum called Rockheim, to open an exhibition called George, Eric and Me. Yes. But I want to start 50 years ago, because it all started in a way when you got a part in A Hard Day's Night, the famous Beatles movie. Mm-hmm. Who were you back then? I was modeling for a lot of fashion magazines and working really with most of the photographers in London. And one afternoon, my agent phoned me while I was working and said that I had an interview, so I went along. And as usual, all the models are there waiting with their portfolios to go in and be interviewed for whatever it was. So I went in and I recognised one of the guys who's a director, and I'd done a TV commercial with him previously. So I imagine it's a TV commercial. And I go away, and then my agent phones me much later, early evening, to say I've got a part in the Beatles film. I went, oh, no, this is awful. I never want to be an actress. They've made a mistake. I'm fine with modelling, but not acting. I'm no good. So they said, don't worry, you only have to say one word. I think I can manage that. And there was one of them that you got a very special contact with, and that was George. Yes, it was one of those things, those magical times in life where you just, there's a synchronicity that you feel with somebody else. And you know that all it'll take is just time and conversations and you'll learn more about each other. But it's that eye contact, first of all, that you sort of know there's something. So, why was it George? He was the best looking. I'm so shallow. Wasn't he also the shy one? Yeah, I'm very shy too. George said to me, would I like to have dinner with him tonight? And I said, I'm so sorry, I can't. I'm seeing my boyfriend. And I felt his face dropped. And I felt really bad. And I thought, poor thing, you know, he's far away from where he comes from. He's in London on his own. And I said, why don't you join us? No thanks. So
you had a boyfriend. I realized in a few days, it didn't take very long, that the boyfriend was not that fantastic. So I had to fire him. And then you met George again. This is very lucky because we were called back to do one more shot for the film. And no boyfriend. And then George asked me how he was, and I said, he's no longer. So he said, well, let's go out tonight. So you went out, just the two of you? No, he brought his manager with him. Because we were very shy, yes. Because we didn't know where to go, what to order. We were very young, I was like 19. Well, still, I mean... When you're 19, you can go on a date a lot. But were you? But the fans of the Beatles, they really hated all the girlfriends of the Beatles, didn't they? Yes. So did you ever, you know, have any experience with fans hating you for being George's girlfriend? Yes. Yes. I went to see them in a concert in London, and George told me, and whether I was with some friends either side, and George told me which song to. That they would be singing, that I should get up then and leave out of the back door, out of the Odeon. And so the song began, and my friends and I got up, and we went out through this little alley. Some girls saw us, and they came up behind me, and they were pulling my hair and kicking me. And, you know, it was really difficult to get away from them. Luckily, we got away, we got into our Mini, there were just four of us, and they started rocking it. That's scary, because you can't really do much. We got away anyway. Would they ever let you into the studio? You were so near them. So occasionally, because I sang on about three songs. You sang on the songs? Not, you know, with other people. But okay. Which song? A group. What kind of Happy song? Happy Birthday. I sang on that. And Yellow Submarine. What else? You Need This Love? Yes. Mm. Yeah. What about drugs? I mean, this was the 60s. Were you introduced to the more experimental drugs, like the LSD and that sort of thing? Yes. One day we were invited by our dentist and his wife to come for dinner. This is a very good story. So this is John Lennon and Cynthia and George and me. So we turn up on time because we were quite well behaved, and we had dinner and it was very nice. And then after dinner, we wanted to go and see some friends play in a club. We'd made this plan, and so after dinner, we said, John said, "Oh, we're leaving now." So they said, "No, you haven't had your coffee." Oh, okay. So we drink our coffee, and okay, fine, we're leaving now. You can't leave now. Why not? Because you've had LSD. I didn't know what he was talking about. John knew, and he was absolutely furious, and I thought, what's the matter with John? You know, we just had coffee, I don't know what LSD is. Within about half an hour, I felt this constriction around my throat, and then the whole world went crazy. It was hallucinogenic, so if I had it now, this room would be this size and then it would be tiny and you'd all turn into animals and it would just... This lasted for about 10 hours. And I thought I would never be the same again. And a very good friend of your husband, George, was Eric Clapton. Mm-hmm. And it turned out he was in love with you. Mm-hmm. But did you know? No. I had a feeling, you know, because he kept coming over, kept coming and visiting, and anyway, all was revealed, and I was kind of embarrassed because, you know, I just held marriage very dearly, and although our marriage was getting very rocky, I didn't want to be pushed into leaving, but Eric seemed to be pushing me, and you know, saying how much he loved me, where George was retreating and Eric was, you know, saying how much he loved me. And it was so difficult. And how did George take that? I mean, did he realise or was this... Yes, he did eventually, but, you know, George, bless him, he had the most incredible sense of humour. And he said, but at least he's the best guitarist.
So sweet. George had written a song to you, a very famous song called Something. Yes. When was that? That was, I think, in 69. And then Clapton came with a song as well. You wrote a song called Layla. And that was for you as well. That was for me. That was still enticed me away. And if you listen to it, and the lyrics are very, very passionate, and very extreme and emotional. And still, you actually married Eric as well, and you stayed with him for years. Yes, I was with Eric for about 13 years. Mm. This became rather difficult. Why was that? How was that? Basically, because Eric was an alcoholic. And his alcohol intake just increased and increased. And although it's a depressive alcohol, normally people who are depressed start drinking. And it's a very big, major problem, I think, in every city in the world now. And so is depression. And the two go together, sadly. How did you... When you say it was a difficult relationship, how did you deal with his problems, with addiction? Did you become a co-addict, or did you? No, I became, what is the word, where you rely on this person to be completely out of it, so that you can then be the strong one to look after them and pick them up and codependent. Then. Codependent. Yeah. So I became codependent. Really. And that gives you a worth in life, because you have something important to do. You've got someone to look after. So I needed him and he needed me. So, I mean, it was fine. You know, we'd smoke dope occasionally, not much. Drink wine occasionally. Have a little sniff of cocaine occasionally. And, you know, things that, but not much. And I think all this, it just increased with time, with years. Have you ever dedicated a song? I mean, you're a singer as well. Have you dedicated a song to someone or a book? I have. I wrote a song called Aure, Frukt og Tobakk, which was dedicated to two girls that worked, you know, at these small shops selling chocolate and tobacco and fruit. And just the other night, I was asked, which of the two sisters were you in love with? And I couldn't pick one. They were both beautiful. So it was actually a song to two girls. Oh, my God. Same problem she had. Yeah. Yes. Right. What about you? He's a guitarist, you see. Oh, yes. She likes me. Yeah. We just talked before the show. Yes. She asked me, do you play guitar? I said, yes. Okay. Do you sing? Yes, I said. Okay, do you make your own songs? Yes, I said, I like you. Yes, and... And I'm reading one of his books. Very good. You know he's shy as well? A bit shy? I can be shy. So this is like the first date, and we're all the managers. I get shot. Here you are. You're with us. Yes. I wonder if when you look back, who would you say is the love of your life? George, probably. George. Have you ever been fascinated by musicians? No. No, absolutely not, because I can't really cope with that when they're practicing and that it's noise all the time. So I haven't been in love with any musicians, actually. That's lucky. Yeah, that it seems to be quite lucky, yes. Tell me, Patty, you last Monday, you had birthday. You were 70. Congratulations. It happens.
Thank you so much, Ori, for being here. Niklas og Jo kjører bil på NRK.no og SVT.se. Ikke gå glipp av det. Vi er tilbake om en uke med Kylie Minogue i studio. Men da, Mando Diao. Sist de var her var det med en tekst av poeten Gustav Frøding. Den ble liggende i 70 uker på Svensktoppen. Nå er de tilbake i en helt annen sjanger, men med samme hitpotensiale. Her er Black Saturday.